Alla taggar Åhus. Jag vill ha köttbullar, köttbullar. Okej, exakt. Idag ska vi till Åhus. Titta mamma där bak. Vi ska till Åhus. Vi ska till Åhus. Ja, då har vi varit ett barn. Hej då! Hämta honom. Fråga om man ska ha hela på en gång eller han ska börja med en slice. Pokémon-jakt.